Idag tänkte jag visa hur man installerar appar i Business Central. Och man går till tilläggshantering och går till marknadsplats för tillägg. Och här finns alla appar som finns till Business Central och man klickar på länken och kommer direkt till Microsoft App Source. Och här kan man klicka på appar, välja produkt och välja Dynamics 365 och Business Central. Och så ser vi att det finns 1984 olika appar till Business Central. Och vill man hitta en specifik app till exempel för e-commerce, så kan man söka på e-commerce och visa alla app som handlar om e-commerce. Man kan också söka efter en specifik leverantör. Vi kan då hitta alla appar som kommer från Cosmo Consult. Jag kan klicka här och välja att hämta. Eller jag kan gå tillbaka till Business Central och söka direkt inne i Business Central. Och här hittar jag också mina appar och vill jag till exempel installera Cosmo Digitala Konsult, så klickar jag på den, hämtar den. Jag fyller i mina användaruppgifter och vilket land jag befinner mig i. Jag godkänner villkoren och så startar installationen av appen. Vill jag koll på hur appen installeras så finns det här under en statussida som visar att installation pågår just nu. Sen när installationen är slutförd så dyker appen upp i min lista över tillägg. Om man vill avinstallera en app så kan man också göra det genom att klicka på appen. Om man vill ta bort all data som tillhör appen så kryssar man i ta bort tilläggsdata. Och du får då en varning att det här inte kan ångras. Och på det sättet så försvinner all information. Men om man vill installera om en app och slippa göra om parametersättningar så ska man inte kryssa i den där. Och nu har vi avinstallerat appen.